sakna mekaniker, sen Bergenbanan, Loco, Valkyria, när de kommer stänga på torsdag för detta året, 2021. Mm. Kommer ni sakna dem då? Och längta till det tills de öppnar igen till våren. Då med nya Luna Park. Så det blir roligt. Ja. Mm. Sen på torsdag är det sista dagen öppet dagen för jul på Liseberg. Sen stänger de för detta året. Ja. Men öppnar igen till våren. 2022. Mm.